Ja, jag lyckades skavla bort CSS-filen här så att hemsidan ser inte riktigt lika bra ut som den ska. Men om du söker på ett hackathon så får du 11 miljoner träffar idag. Om du gör lite närmare sök så ser du att det finns väldigt många hackathons inom väldigt många områden. Ungefär 161 stycken per dag på ett globalt plan. Det här tycker vi är helt fantastiskt, men det är någonting som saknas. Det finns extremt mycket jävligt cool kunskap på sådana här ställen som kan lösa väldigt mycket problem. Men resten av världen som har väldigt mycket verkliga stora problem känner inte till att vi finns. Så därför vill vi skapa den länken. Och vi slänger in hacks och problem i en burk och skakar om och skapar innovation. Och det här är vår vision, vi vill att det ska se ut så här. Och vi har en laddat en hemsida. Den ska vara laddad. Ska se. Var är den någonstans? Där, så, sorry. Och nu kommer ankan där. Men lägg till här, dra. Vem som helst, dra ett problem, så. 24-hour business camp. Register. Så. Vem som helst kan lägga till ett hack. Bara, så får ni registrera.